Att springa är väldigt långtråkigt. Jag får panik av tanken på att springa i en timme i sträck på en sandstrand. Det tålamodet har jag inte. Så jag gör allt för att slippa känna så här, oj, ska jag springa ända dit bort? Ja, jag är väl dum i huvudet, men om jag springer runt i minsta möjliga park så kan jag ju springa långt utan att ha långt hem.